det finns ett nytt hot mot fiskarna. Våra piller. Om man är en liten fisk som befinner sig i en sjö så ska man vara rädd. Allting vill äta upp en. Våra antidepressiva mediciner gör att fiskarna oftare blir uppätna. Det visar nya svenska forskningsresultat. Om man då ändrar beteendet på grund av läkemedel och man är inte rädd längre, då riskerar man ju att bli uppäten. I nästan alla våra vattendrag, till och med i Östersjön, finns det läkemedel. Antidepressiva preparat är designade för att ändra mänskligt beteende. Men hur blir det när även fiskars beteende ändras? Det undersöker man på Sveriges lantbruksuniversitet i Umeå. Jag heter Thomas Brodin och jag är professor i akvatisk ekologi. Anledningen till att vi har läkemedel i miljön, det beror ju på att vi äter läkemedel för att må bättre. Och en stor del av läkemedlen bryts inte ner i människokroppen, utan vi kissar ut dem och de hamnar i avloppsvattnet. Vi människor använder allt mer mediciner som sen spolas ut och landar i våra sjöar, älvar och hav. Och eftersom medicinerna är designade för att vara stabila så har de också väldigt lång nedbrytningstid. I vissa fall upp till 10 000 år. Exakt hur läkemedlen påverkar våra ekosystem är svårt att säga, eftersom att det finns för få studier på långtidsexponering av låga koncentrationer av läkemedel. Men det vill Thomas Brodin ändra på. Det här experimentet, det är då ett kontrollerat, storskaligt experiment ute i den naturliga miljön. Sådana saker kan vi inte studera i labb, men här kan vi göra det i denna världsunika studie. Forskningsteamet har tömt tre sjöar på fisk och vatten och har sedan opererat in implantat i hälften av fiskarna. Implantatet utsöndrar låga halter av de tre vanligaste antidepressiva läkemedlen. Man har också försett fiskarna med sändare som gör att man hela tiden ser var varje unik fisk befinner sig och kan då också se hur till exempel fiskarna rör sig. Spenderar de mer tid ute i det farliga öppna vattnet eller tycker de om att vara nere i vegetationen när de är utsatta för läkemedel? Här ser vi då en sjö som inte har någon fisk i sig. Och vi har satt ut gädda i den här sjön. Det är de blå prickarna. Det är predatorerna, gäddorna, som ska äta abborrarna. Så fungerar naturen. Nu kommer abborrarna in. Men redan nu har forskarna sett beteendeförändringar. Abborrarna med de röda prickarna, de med medicin, de är helt orädda och simmar runt mycket mer än de med gula prickar utan medicin. De stannar kvar på platsen där de blev nedsläppta. Medicinerna gör alltså att fiskarna tar större risker. De blir mer aktiva och mer asociala än de som inte har någon medicin. Man har också upptäckt något oväntat i sjön. Tre av de gäddorna som vi har satt ut, som var exponerade till läkemedel, har själva blivit uppätna. Jättekonstigt. Vi har hittat deras sändare på land, bredvid sjöarna här. Och förmodligen, vi kan inte säga säkert, men förmodligen är det utter som har varit nere och hämtat, fångat de där fiskarna och tagit upp dem och ätit upp dem på land. I dagsläget finns ingen lagstiftning om hur mycket läkemedelsrester reningsverken får släppa ut. Kommunerna bestämmer själva hur mycket de vill investera i reningen. Att rena vatten från läkemedel på ett effektivt sätt kräver avancerad och dyr teknik. Men ett 20-tal anläggningar i Sverige har inlett försök, finansierade av Naturvårdsverket. Till exempel i Flurkmark i Västerbotten, där man nu testar att rena vattnet på flera olika sätt. Här har vi ett biologiskt kolfilter. Då kommer vattnet in och rinner igenom det biologiska kolfiltret innan det rinner vidare. På den här sidan har vi då ett sandfilter där ska läkemedelsmolekylerna fastna i sanden. Det är som helt vanlig sand. Och här skjuter vi sönder läkemedelspartiklarna med UV-ljus. Här oxiderar vi läkemedelsmolekylen med ozon. Det gör att den faller sönder. Och här i aktiva kolfiltret fångar vi upp de sönderfallna läkemedelsmolekylerna.
Vi vill ju absolut inte att människan ska sluta äta läkemedel. Läkemedel höjer livskvaliteten och är jättebra för många. Helt livsavgörande. Vi måste rena vattnet innan vi släpper ut det. Det är väl inte för mycket begärt.